Och med det sagt, en osäker röst bryter tystnaden, lämnar jag över ordet till vår nya regionchef för Göteborgskontoret. Ljudet av en dörr som öppnas. Högklackade skor som klickar metodiskt mot det polerade golvet. Ljudet är självsäkert, rytmiskt. En man, Marcus, som har stirrat ner i sin kaffekopp, lyfter sakta blicken. Hans ögon vidgas. Kaffekoppen darrar till i hans hand. God morgon allihopa. Rösten. Den är lugn, klar som en isig vintermorgon, men för Marcus är den som ett slag i magen. Han fryser till is. Kvinnan som står där framme i en perfekt skuren vit kavaj, med det mörka håret samlat i en stram hästsvans, är inte bara en främling. Ljuset från de stora fönstren ramar in henne, får henne att se ut som en uppenbarelse. En uppenbarelse från ett helvete han själv skapat. Jag heter Elina Lindberg. Och från och med idag är jag en nya vd för Nordvinds västra division. Det är ett nöje att vara här. Rummet fylls av en förvirrad, artig applåd. Kollegor vänder sig om och kastar snabba, frågande blickar på Marcus. Han sitter som förstenad, oförmögen att röra sig, oförmögen att andas. Det var bara 7 dagar sedan. 7 exakta, plågsamma dagar sedan han satt mittemot henne i en annan, mycket kallare sal på Göteborgs tingsrätt och med en darrande hand undertecknade pappren som avslutade deras äktenskap. Kvinnan som då hade bett honom, med en röst bruten av tårar, att inte gå. Kvinnan som hade väntat på honom i deras tysta, kalla lägenhet natt efter natt. Nu står hon här. Inte som en spillra av sitt forna jag, utan som en fenix som rest sig ur askan. Längre, starkare och med en blick som är fullständigt, skrämmande oberörd. Hennes ögon sveper över rummet och för en bråkdels sekund möter hennes blick hans. Det finns ingen igenkänning, ingen ilska, ingen sorg. Bara en professionell artighet som skär djupare än något hat hade kunnat göra. I den sekunden förstod han. När han vände henne ryggen den dagen, hade hon inte lovat sig själv att vinna honom tillbaka. Hon hade lovat sig själv att om de någonsin möttes igen, skulle hon tvinga honom att se upp på henne. Inte för att hon fortfarande älskade honom, utan för att hon hade blivit så stark att hon inte längre behövde honom. En vecka tidigare. Tingsrättens korridorer var tysta och ekade av en steril, opersonlig atmosfär. Marsljuset föll blekt genom de höga fönstren och landade på Elinas ansikte. Vid 31 års ålder hade hon en blick som bar på spåren av otaliga stormar, men en hållning som var förvånansvärt rak. Mittemot henne satt Marcus, 34 år gammal, teknisk chef på byggföretaget Nordvind. Mannen som en gång hade varit hennes allt, hennes universum, var nu bara en främling på andra sidan ett bord av mörkt trä. Mellan dem låg skilsmässopappren. Tunna ark som kändes tyngre än bly. Hans hand, som höll i pennan, skakade nästan omärkligt. Hans röst var sträv när han talade. Elina. Är du verkligen säker på det här? Hon lyfte blicken från pappren. De milda ögonen han en gång hade förlorat sig i var nu kalla och stilla, som en frusen sjö. Hennes röst var mjuk, men varje ord var precist och skarpt som en skalpell. Säker. Det ordet har förlorat sin mening, Marcus. Det som spelar roll är att jag inte längre kan leva i ett hem där jag måste be om lov att få känna mig trygg. Ett hem där min åsikt väger mindre än dammet på golvet. Luften i rummet blev tung. Domaren, en medelålders kvinna med trötta ögon, läste upp de sista paragraferna med monoton röst. Elina tog pennan. Hennes underskrift var bestämd, utan tvekan, utan en enda tår.
Hon hade redan gråtit klart. Hon hade gråtit under de långa nätterna när middagen kallnade på bordet medan hon väntade. Hon hade gråtit de morgnar han glömde hennes födelsedag, men kom ihåg att kritisera hur hon bryggde kaffet. Och hon hade gråtit tyst för sig själv varje gång han hade sagt de där orden som långsamt hade urholkat hennes självkänsla. Älskling, du är underbar, men låt mig sköta tänkandet. Du förstår dig inte på den riktiga världen. De orden hade krossat självrespekten hos kvinnan som hade gett honom hela sin ungdom, hela sin kärlek. Nu hade hon inget kvar att förlora, och just därför hade hon allt att vinna. När hon skrivit stängde hon mappen med ett mjukt klick. Hon reste sig. Hennes långa, mörka hår föll över axlarna och hennes ansikte lystes upp av det bleka vårljuset. Tack, Marcus, sa hon, och rösten var stadig. Tack för att du lärde mig att kärlek inte är nog när respekten är borta. Hon vände sig om och gick. Ljudet av hennes klackar ekade mot stengolvet, ett ljud som blev svagare och svagare tills det försvann helt. Bakom henne satt Marcus kvar, orörlig. Bläcket på skilsmässopappren var fortfarande fuktigt. Han kände sig som en man som just hade tappat hela sitt liv i golvet, utan att ens förstå att han hade hållit i sina händer. Utanför tingsrätten var himlen förvånansvärt blå. Elina stannade på trappan och drog av sig vigselringen. Solen glittrade till i den lilla diamanten en sista gång innan hon slöt handen om den. Hon log. Det var inte ett sorgset leende, och inte heller ett glatt. Det var ett leende fyllt av lättnad. Det här är inte slutet, tänkte hon för sig själv. Det är början på ett nytt kapitel. Ett kapitel där jag aldrig mer behöver vänta på någon. Hon gick ner för trappan med bestämda steg, som om varje steg var ett hugg som skar av banden till det förflutna. Dörren bakom henne stängdes och skilde två världar åt. På ena sidan, en man som höll på att förlora allt. På den andra, en kvinna som just hade hittat sig själv igen. Den kvällen satt Marcus i den tomma lägenheten i Linnestaden. Köket, där Elina alltid hade lagat mat med en otrolig passion, var nu tyst och kallt. Tallrikarna på bordet stod kvar från hans ensamma middag. Allt var på sin plats, men doften av nybakat bröd och hennes svaga parfym var borta. Han tog upp sin telefon. Bakgrundsbilden var från deras bröllop. Hon log och lutade sig mot hans axel. Det hade bara gått dagar, men det kändes som en hel livstid sedan. Vad han inte visste var att i samma stund, i en liten hyreslägenhet 3 gator från hamnen, satt Elina framför sin gamla laptop. Ljuset från skärmen lyste upp ett ansikte fyllt av beslutsamhet. Hon hade precis skickat in en ansökan till tjänsten som vd för Nordvinds västra division. En havsvind blåste in genom det öppna fönstret och förde med sig en doft av salt och tång. Hon viskade tyst för sig själv, med en röst som var både lugn och orubblig. Jag börjar om nu, Marcus. Och den här gången behöver jag inte dig vid min sida. En vecka hade passerat sedan skilsmässan. Göteborg bjöd på det där typiska aprilvädret, ömsom sol, ömsom piskande regn. Marcus körde till kontoret som vanligt, men en tung känsla låg över honom. Han kunde fortfarande inte vänja sig vid tystnaden i lägenheten. Inga ljud av Elinas fotsteg på morgonen, ingen doft av nybryggt kaffe som väntade på honom. Även om han hade intalat sig själv att skilsmässan var en lättnad, kändes det som om en sten hade lagt sig i hans bröst. Han arbetade på Nordvinds Göteborgs kontor, ansvarig för de tekniska aspekterna av ett nytt prestigeprojekt, byggandet av ett exklusivt bostadsområde vid kusten. Det var ett stort företag med en komplex hierarki, och just den här morgonen hade det meddelats att ett stormöte skulle hållas för att presentera den nya vd:n som hade förflyttats från huvudkontoret i Stockholm.
Nyheten skapade ett sorl på kontoret. Alla spekulerade vilt om vem den nya chefen kunde vara. Bara Marcus var ointresserad. Han böjde sig över sina ritningar och försökte ignorera allt, särskilt minnena av sin före detta fru som ständigt trängde sig på. 8:30 ljöd en signal i interntelefonen. Samtlig personal ombeds infinna sig i stora konferensrummet på 10:e våningen för att välkomna vår nya verkställande direktör. Atmosfären var spänd och förväntansfull när folk samlades. Marcus behöll sin svala fasad, gick in i mötesrummet och valde en plats längst bak. Han plockade upp sin telefon och scrollade planlöst genom nyhetsflödet. Huvudet var dimmigt och frånvarande. Tills han hörde ljudet av högklackade skor. Klick, klick, klick. Ljudet fick honom instinktivt att lyfta blicken. Ljuset från korridoren silades in och lyste upp siluetten av en kvinna som steg in. Högt uppsatt mörkt hår, vit kavaj, ett ansikte med skarpa drag och en lugn, samlad blick. Marcus stelnade till. Elina, hans före detta fru, gick med bestämda steg mot podiet längst fram i rummet. Hela konferensrummet blev knäpptyst. De som satt på de främsta raderna tittade på varandra som om de hade sett ett spöke. Men hon fortsatte gå med ett svagt, nästan omärkligt leende på läpparna och en självsäkerhet som var helt ny för honom. God morgon allihopa, sa hon, och hennes röst fyllde rummet, klar och tydlig. Jag heter Elina Lindberg och jag är ny verkställande direktör för Nordvinds västra division. Jag ser fram emot att arbeta tillsammans med er för att utveckla företaget. En våg av chockade, spridda applåder följde, blandat med förvånade blickar. Några av Marcus gamla kollegor vände sig om och såg på honom, en blandning av medlidande och morbid nyfikenhet i deras ögon. Han sänkte blicken, kände hur blodet steg till kinderna. Elina lät blicken svepa över rummet. När hennes ögon stannade till vid hörnet längst bak där han satt, bara för en sekund, kändes det som om hans hjärta slutade slå. Men hon visade ingen reaktion. Hon bara nickade lätt, lika lugnt som om hon mötte en ytlig bekant på ett främmande möte. Från och med idag förväntar jag mig att alla upprätthåller en professionell attityd. Det förflutna är privat. Här handlar det bara om arbetet. Meningen var riktad till alla, men alla i rummet kände den osynliga pilen som siktade rakt mot Marcus. Han knöt händerna under bordet och kände en klump i halsen. Mötet avslutades och personalen skingrades, men sorlet av viskningar fyllde korridorerna. Är det sant? Är hon Marcus gamla fru? De skilde sig ju nyss, eller hur? Stackars jävel, nu måste han buga för sin exfru varje morgon. Kan du tänka dig förnedringen? Orden var som små nålar som stack i hans öron. Marcus skyndade sig ut i korridoren i ett försök att fly, men mötte Lina som stod vid ett fönster och såg ut över Göteborgs hamninlopp. Hon vände sig om, hennes blick var lugn, rösten mjuk men tydlig. Mår du bra, Marcus? Han blev ställd, visste inte vad han skulle svara. Hon log ett svagt, nästan sorgset leende. Ingen hade kunnat förutse det här. Men ibland är det de oväntade svängarna i livet som tvingar en att växa. Hennes ord fick honom att tappa andan. Kvinnan som en gång hade väntat på honom i ett mörkt kök stod nu framför honom, inte längre beroende, inte längre sårbar. Hon var självsäker, stabil, med en blick så lugn som om deras förflutna aldrig hade existerat. Elina lutade sig lite framåt. Är det något mer du vill fråga, Marcus? Han skakade på huvudet, läpparna rörde sig men inget ljud kom ut. Hon gick förbi honom.
En svag doft av hennes parfym, en doft han kände så väl, fick det att hugga till i bröstet. Ljudet av hennes klackar ekade i den långa korridoren, som ett hjärtslag som höll på att brista. Den eftermiddagen, på den tekniska avdelningen, klappade en kollega honom på axeln och sa med ett flin: Du, Marcus, bäst att du är extra artig mot den nya chefen nu, annars blir det väl ingen bonus i år. Han tvingade fram ett leende, men inuti rasade en storm. Genom glasväggen såg han in till vd-kontoret. Elina satt i ett videomöte med ledningen från Stockholm. Ljuset från projektorn lyste upp hennes ansikte. Hon såg strålande, lugn och professionell ut. Det fanns inte ett spår kvar av den osäkra kvinnan från deras gemensamma hem. Ibland hämnas inte ödet. Ibland vänder det bara tyst på rollerna, för att låta var och en förstå värdet av den andre. Marcus knöt händerna. I hans blick fanns inte bara ånger, utan också en ny, gnagande rädsla. Rädslan att den där kvinnan, från och med nu, aldrig någonsin skulle tillhöra honom igen. Efter det första mötet förändrades stämningen på Nordvind totalt. Överallt, från personalavdelningen till fikarummet på tekniska, surrade det av skvaller. Samtalsämnet var alltid detsamma, den ofattbara relationen mellan den nya vd:n Elina Lindberg och teknikchefen Marcus Holm. Hörde ni? Hon är hans exfru. Är det sant? De ser ju ut som två främlingar. Främlingar. Såg du inte blicken han gav henne på mötet? Han såg ut som om han ville sjunka genom jorden. Ryktena spreds som en löpeld. Marcus sa ingenting, han förblev tyst, men varje viskning han hörde var som ett stick i hjärtat. Han försökte koncentrera sig på sitt arbete, men händerna darrade varje gång han hörde ljudet av hennes klackar i korridoren utanför. De där stegen, en gång så välbekanta och tröstande, fick nu magen att knyta sig. Vid lunchtid den dagen stod han vid kaffemaskinen och försökte samla sig. En grupp yngre anställda gick förbi. De talade lågt, men tillräckligt högt för att han skulle höra. Tänk att hon bara var hemmafru förut, och nu är hon vd. Livet kan verkligen vända snabbt. Ja, igår blev hon dumpad. Idag måste han buga för henne. Ett kvävt fniss följde, som snabbt tystnade när de såg honom stå där. Marcus knöt näven så hårt att knogarna vitnade. Han var inte arg på dem. De hade ju rätt. Han var arg på sig själv. Mannen som en gång hade sett ner på sin fru, som hade trott att en kvinnas plats var i köket. Nu var hon den person som hela företaget såg upp till med respekt. På eftermiddagen, i sitt nya kontor, stod Elina vid fönstret och blickade ut över hamnen där färjorna sakta gled fram. Hennes assistent knackade på dörren och steg in. Fru Lindberg, ryktena på kontoret sprider sig. Vill du att jag ska göra ett officiellt uttalande för att klargöra situationen? Elina vände sig om med en lugn blick och skakade sakta på huvudet. Nej, det behövs inte. Sanningen hittar alltid sin egen väg. Den behöver ingen hjälp. Hennes ord var lätta som en viskning, men bar på styrkan hos någon som hade gått igenom ett sammanbrott och kommit ut på andra sidan utan rädsla. Hon visste att ju mer hon reagerade, desto mer nyfikna skulle folk bli. Det enda hon brydde sig om nu var sitt arbete, inte vad som sades bakom hennes rygg. Sent på eftermiddagen, när de flesta hade gått hem, knackade Marcus på hennes dörr. Elina satt och granskade en finansiell rapport. Ljuset från datorskärmen reflekterades i hennes ansikte, som såg både mjukt och oåtkomligt ut. Han stod tyst i dörröppningen ett ögonblick innan han sa med låg röst: Du har väl hört snacket? Hon tittade upp. Hennes röst var jämn, varken kall eller varm. Ja, det har jag.
Men det finns väl inget att bry sig om. Vi är skilda. Allt är redan utrett. Han kände ett hugg i bröstet när han hörde orden vi är skilda uttalas så lugnt och sakligt. Ja. Jag ville bara säga att jag är ledsen för att det blev så här. Hon log ett leende lika svagt som vinden, men hennes blick var skarp. Be inte om ursäkt, Marcus. Alla får betala ett pris för hur de väljer att älska. Du lärde mig att om jag ville bli respekterad var jag tvungen att bli stark nog att stå ensam. Hans kropp stelnade till. Elina stängde rapportmappen och gick bort till fönstret. Kvällssolen färgade hennes hår gyllene och hennes ansikte lyste upp, men blicken var fjärran. Jag förebrår dig inte. Det var tack vare dig som jag lärde mig att älska mig själv. Marcus stod tyst kvar. Han såg hennes spegelbild i fönsterrutan, vacker, stolt och lika avlägsen som en stjärna han en gång hade hållit i sin hand men tappat på grund av sin egen arrogans. Den natten kom han hem sent. Lägenheten var iskall och tyst. Allt stod kvar på sin plats, men det fanns inget liv, ingen doft av mat, inget ljud av skratt. Han öppnade en garderob och tog fram en av sina skjortor som hon brukade stryka åt honom. En svag doft av hennes sköljmedel fanns fortfarande kvar, som ett spöke från ett annat liv. Hela lägenheten var tyst, förutom det monotona tickandet från en klocka. Marcus sjönk ner i en fåtölj och begravde ansiktet i händerna. Han mindes alla små saker hon hade gjort för honom. Måltiderna han knappt hade rört, nätterna hon hade väntat uppe, gångerna hon hade bitit sig i läppen när han var irriterad och vresig. Nu var varje minne som ett knivhugg i hans hjärta. Nästa morgon var det full aktivitet på kontoret. Ett viktigt projekt med en utländsk partner skulle lanseras. Alla var upptagna med förberedelser. Bara Marcus satt tyst i ett hörn av den tekniska avdelningen. Genom glasväggen såg han Elina i ett möte med styrelsen. Hennes röst var lugn och stadig. Varje ord var tydligt och välformulerat. Hennes blick var skarp och självsäker. I det ögonblicket insåg han att hon inte längre var kvinnan som hade lutat sig mot hans axel för stöd. Hon hade blivit den som ledde en hel organisation framåt. Och det mest smärtsamma av allt var att han bara kunde stå och se på från avstånd. En kvinna som har gått igenom ett sammanbrott behöver ingen hämnd. Hon behöver bara bevisa, för sig själv och för världen, att hon kan blomstra ännu mer när hon är ensam. Marcus log ett bittert leende. För just i det ögonblick han insåg det, var hon redan långt utom hans räckhåll. Hösten kom till Göteborg med korta, plötsliga regnskurar som lämnade luften sval och fuktig, och en doft av salt som trängde in från havet. Ikväll var nordvindskrapan nästan helt mörklagd, förutom några enstaka ljus från 12:e våningen där Marcus kontor fortfarande var tänt. Han stannade kvar sent för att rensa bland gamla projektfiler inför en internrevision. Han staplade dammiga pärmar på sitt skrivbord. Mitt i en hög med tjocka dokument föll en tunn mapp ut på golvet. På framsidan stod det: Projekt Klippan konfidentiellt 2019. Marcus rynkade pannan. Han kom ihåg det projektet allt för väl. Det var den gången han nästan hade fått sparken. Ett felaktigt beslut från hans sida hade kostat företaget nästan 10 miljoner kronor. Då, precis när allt såg som mörkast ut, hade ett anonymt förslag med en helt ny finansiell strategi skickats in till ledningen i sista minuten. Projektet räddades. Han undvek en disciplinär åtgärd och fick till och med beröm för att ha styrt om skutan. Han hade alltid trott att det var hans gamla chef som i tysthet hade räddat honom. Men nu, när han såg den välbekanta, lätt lutande handstilen på försättsbladet, kändes det som ett slag i bröstet.
Namnet på den som skrivit förslaget stod längst ner. Elina Lindberg, tillfällig ekonomiassistent. Hans hand darrade när han snabbt bläddrade igenom sidorna. Varje siffra, varje analys, varje detaljerad kommentar. Alla argument var knivskarpa, tydliga, skrivna i hennes unika stil. I det nedre hörnet på sista sidan fanns en handskriven anteckning med blekt, blått bläck. Om den här planen fungerar slipper han en reprimand. Jag behöver inte stå med mitt namn, bara han får behålla sitt jobb. Den korta meningen var tillräcklig för att få hans hjärta att dra ihop sig i en smärtsam kramp. Han sjönk ner i sin stol, tungt, och tog sig för huvudet. En brännande känsla steg upp i halsen, en blandning av chock och en bottenlös ånger. Så det var hon. Personen som hade räddat hans karriär det året var inte någon annan än kvinnan han just hade stött bort från sitt liv. Kvinnan han hade anklagat för att inte förstå någonting om affärsvärlden hade i hemlighet suttit upp om nätterna, skrivit rapporter och analyserat siffror för att hjälpa honom genom stormen. Gamla minnen vällde upp i honom. Bilden av henne sittandes framför datorskärmen sent på natten, med rödsprängda ögon. Hon hade sagt tyst: jag vill bara lära mig lite mer om ekonomi, man vet aldrig, det kanske kan hjälpa dig någon dag. Han hade skrattat hånfullt och fällt en kommentar lika vass som en knop i veckan. Älskling, siffror är inte din starka sida. Se till att det finns kaffe på morgonen istället. Nu, när han mindes sina egna ord, kändes det som om han hade vänt kniven mot sig själv. Nästa morgon gick han till hennes kontor. Dörren stod öppen. Elina var i ett möte med sin assistent. Han väntade tyst tills hon var klar och sa sedan med låg röst: ja. Behöver prata med dig. Hon tittade upp, blicken var lika lugn som alltid. Vad gäller det, Marcus? Han lade mappen på hennes skrivbord. Hans röst darrade. Jag hittade det här. Projekt Klippan. Det var du som räddade företaget i året, eller hur? Tystnaden sänkte sig i rummet. Hon tittade på honom i några sekunder och log sedan ett svagt leende. Ett leende från någon som inte ville återuppleva det förflutna. Det där är historia nu. Varför ta upp det? För att jag måste få veta. För att jag måste få tacka dig. Elina skakade sakta på huvudet. Du behöver inte tacka mig. När man älskar någon behöver man inga bevis. Man vill bara se personen man älskar klara sig. Det året ville jag bara att du skulle vara trygg. Det var allt. Hennes röst var mjuk, men varje ord landade som en sten i hans bröst. Han stod tyst, oförmögen att möta hennes blick. Allt som hördes i rummet var det svaga suset från luftkonditioneringen. Efter en stund stängde hon mappen och sköt den försiktigt tillbaka mot honom. Nu vet du. Men tacka mig inte. Jag gjorde det inte för företagets skull. Jag gjorde det för den man jag en gång trodde på. Hon tystnade ett ögonblick, rösten blev lägre. Synd bara att den mannen inte finns längre. Hon reste sig och gick ut ur rummet. Ljuset från korridoren lyste upp hennes gestalt, vilket fick henne att se både nära och smärtsamt avlägsen ut. Marcus såg efter henne, ögonen var rödsprängda. En enda tår föll ner på skrivbordet och landade på hennes namnteckning i det gamla dokumentet. Den suddade ut bläcket från förr, men den kunde aldrig sudda ut det fel han hade begått. Den eftermiddagen började det regna. Han körde från kontoret och stannade vid vägkanten vid Saltholmen, blickade ut över det grå, upprörda havet. Regndropparna smattrade mot vindrutan och blandades med de salta tårarna som nu rann fritt ner för hans kinder.
Du behöver inte min ursäkt, viskade han ut i den tomma bilen. Men jag vill ändå tacka dig. För att du en gång älskade mig på det vackraste sätt som finns. Hans röst drunknade i ljudet av regnet och vinden från havet. På andra sidan staden, i sin lilla lägenhet, öppnade Elina fönstret på glänt. Den fuktiga luften strömmade in. Doften av regn blandades med det avlägsna ljudet av en mistlur. Hon viskade tyst för sig själv, med en röst som var både lågmäld och varm. Vissa saker förstår man först när man har förlorat dem. En vecka efter deras samtal firade Nordvind 10-årsjubileum för Göteborgskontoret. Byggnaden var magnifikt dekorerad. Ljuskronor lyste upp entrén och vita blomsterarrangemang kantade korridorerna. Stämningen var festlig, fylld av skratt och sorl, men inuti Marcus var allt tyst som i graven. Han undvek scenen och höll sig i bakgrunden, längst bak i festsalen. Därifrån såg han Elina göra entré till ljudet av stormande applåder. Hon bar en enkel men elegant, krämfärgad klänning. Ljuset från strålkastarna fick hennes ansikte att stråla, inte av maktens glans, utan av den inre lyster som kommer från en person som har navigerat genom en storm och lärt sig att le igen. Konferencieren presenterade henne. Ett stort grattis och tack till vår vd, Elina Lindberg, kvinnan som har lett Nordvind i Göteborg genom den mest utmanande perioden i företagets historia. Applåderna var långa och ihållande. Många av de anställda reste sig upp i en stående ovation. Elina bugade bara lätt och tackade. Hennes röst var mjuk men stadig. Ingen lyckas ensam. Jag vill tacka hela teamet för att ni har gått vid min sida genom alla prövningar. Längst bak i salen stod Marcus och tittade på, ögonen sved. En gång hade han stått där på scenen, mottagit liknande applåder och trott att han var centrum för allting. Nu var han bara en åskådare i mörkret som betraktade den strålande kvinnan han en gång hade förlorat. När ceremonin var över samlades folk för att ta gruppfoton. Elina stod i mitten, omgiven av unga, entusiastiska kollegor som hon hade handlett och stöttat. Fotografen räknade ner. 1, 2, 3. Le. Blixten från kameran lyste upp rummet. I det ögonblicket mötte hennes blick av en slump Marcus, som stod ensam kvar längst bak. Bara för en sekund, men han såg hur hennes leende darrade till innan hon snabbt återfann fattningen. Han kunde bara sänka blicken och svälja klumpen i halsen. När festsalen gradvis tömdes och belysningen dämpades, gick Elina ut till den stora glasfolien och såg ut över staden som glittrade nedanför. I glasrutan såg hon spegelbilden av en man som närmade sig bakifrån. Hans röst var låg och sorgsen. Grattis, Elina. Du förtjänar allt det här. Hon vände sig om och nickade lätt. Tack, Marcus. Och du? Mår du bra? Han log ett blekt leende. Jag mår bra. För att jag ser att du är lycklig. I det ögonblicket stod de tysta båda två. Mellan dem fanns bara stadens gyllene ljus och allt det som inte längre behövde sägas. Marcus tvekade. Får jag be dig om en sak? Vad då? Kan jag få ta en bild? Bara så att jag minns den här dagen. Hon var tyst i några sekunder, sedan nickade hon. Han lyfte sin telefon. Hon stod framför den stora glasrutan, med stadens ljus som en glittrande bakgrund. Hennes hår föll mjukt över axlarna, och hennes leende var fridfullt. Det ögonblick han fångade var inte en bild av dem tillsammans. Det var en bild av en som stannade kvar och en som hade gått vidare. Den natten, hemma i sin tysta lägenhet, öppnade Marcus bilden på sin telefon. Elina stod där,
omgiven av stadens ljus. Och han själv var för alltid i bakgrunden, där mörkret möter ljuset men aldrig kan bli en del av det. Han sparade bilden och döpte filen till Hon som en gång var min. Ett salt leende spelade på hans läppar. För första gången på många år innehöll det inte längre bitterhet. Bara tacksamhet. Det visade sig att kärlek inte handlade om att hålla fast, utan om att våga släppa taget när den andra hade blivit stark nog att flyga. 1 år senare återvände våren. På en liten gata i västra Göteborg restes en ny skylt. Styrka, kommunikation och strategi. På invigningsdagen var himlen klar och solen sken milt. Gratulationsblommor fyllde trottoaren utanför. Elina, klädd i en vit, stilren klänning, strålade av glädje. Vid hennes sida stod några unga medarbetare, de som hade trott på henne och följt med på hennes nya resa. Ljudet av en sax som klippte ett invigningsband blandades med varma applåder. Ett nytt kapitel i hennes liv hade officiellt börjat. På hennes nya skrivbord, bland dussintals blombuketter, stod en enkel bukett med vita rosor, utan avsändare. Bredvid låg ett litet kort med bara 3 ord. Önskar dig all ro. Hon stod tyst och rörde vid ett av blombladen. Hon behövde inte gissa vem det var ifrån. En tår rann sakta ner för hennes kind, men leendet på hennes läppar var fortfarande ljust. Tack, viskade hon, för lyckönskningen och för att du en gång älskade mig på ditt klumpiga sätt. Sent den eftermiddagen stannade Marcus sin bil utanför hennes nya kontor. Han gick inte in, han bara tittade genom fönstret. Där inne såg han Elina skratta tillsammans med sina anställda. Hennes blick var klar och fridfull. Vinden bar med sig en svag doft av blommor. Han log för sig själv och sa tyst: Tack, Elina. Tack för att du lärde mig vad det innebär att förlora och vad det innebär att älska på rätt sätt. Han vände bilen och körde iväg, mot horisonten där solen färgade himlen i dramatiska röda nyanser. Havsvinden blåste milt, salt och lugnande. Och där borta, i sitt lilla kontor, satt Elina och såg månskenet speglas i fönsterrutan. Hennes ansikte var lugnt. Kvinnan som en gång hade varit förkrossad strålade nu klarare än någonsin. I livet kommer vissa människor för att lära oss älska, och andra lämnar oss för att lära oss släppa taget. Det viktigaste är att vi efter alltihop fortfarande har tillräckligt med tillit för att älska oss själva. En sen eftermiddag i Göteborg. Solen stod lågt över horisonten och kastade ett gyllene sken över vattnet vid Älvsborgsbron. Vågorna rullade in mot klipporna med en jämn rytm, som hjärtslagen hos en person som just har klarat sig igenom en storm. Elina satt på ett litet café vid Klippans kulturreservat. Framför henne stod en kopp ångande örte. Utsikten över hamninloppet var vidsträckt och rofylld. Det var länge sedan hon hade haft en stund för sig själv. Inga möten, inga telefonsamtal, inga rapporter som tyngde henne. Bara ljudet av vinden, skratten från några barn som lekte på en gräsmatta i närheten och ett gammalt liv som sakta passerade förbi i hennes minne. 7 år av sin ungdom hade hon vitt åt en enda man. Under de 7 åren hade hon trott att om man bara älskade tillräckligt mycket skulle den andra personen stanna. Men livet är ingen saga. Mannen hon älskade vände henne ryggen och tog med sig både hennes tillit och hennes mjukhet. Då hade hon gråtit tills tårarna tog slut. Hon hade trott att efter skilsmässan skulle hela hennes värld rasa samman. Men det visade sig att skilsmässan inte var en punkt. Den var bara ett kommatecken som skilde den osäkra flickan från den vuxna kvinnan. Elina mindes nätterna hon suttit med sin lilla dotter Maja i knät, med darrande händer av utmattning, men ändå tvingat sig att arbeta.
Hon mindes de tidiga morgnarna när hon gick upp för att göra i ordning frukost och matsäck till Maja, innan hon cyklade till sitt första, lågbetalda jobb efter uppbrottet. Ibland regnade det och hennes kläder blev genomblöta, men hon log ändå. För hon visste att om hon inte reste sig själv, skulle ingen annan rädda henne. Hon hade fallit, men varje gång hade hon kommit ihåg sin dotters blick, en blick fylld av tillit, som om mamma vore en superhjälte. Det var den blicken som hade dragit upp henne ur mörkret, som hade fått henne att förstå att en kvinna inte behöver vara starkare än någon annan. Hon behöver bara vara starkare än hon själv var igår. En vindpust svepte förbi, med en blandning av salt havsluft och doften av siren från en närliggande buske. Hon blundade lätt. I det ögonblicket dök bilden av Marcus upp i hennes medvetande, tidlig men avlägsen. Även om han hade sårat henne djupt, var det också han som hade tvingat henne att lära sig älska sig själv. Hon var inte längre arg på honom, hon kände inga förebråelser, ingen bitterhet. Att förlåta handlade inte om att återförenas, det handlade om att ge sitt eget hjärta frid. Hon log för sig själv och tänkte, tack för att du lämnade mig. Det var tack vare det som jag lärde mig att gå vidare på egen hand. Den kvällen återvände hon till sin lilla lägenhet med havsutsikt. Lilla Maja sprang emot henne och kramade om henne. Mamma. Idag sa fröken att vi skulle skriva om den person vi beundrar mest. Jag skrev att det var du. Elina stannade upp, hennes hjärta smälte. Tårar fyllde hennes ögon. Hon böjde sig ner och kramade sin dotter. Rösten darrade. Tack, min skatt. Det är tack vare dig som jag aldrig ger upp. Maja skrattade, ett ljud lika klart och rent som solsken. Elina tittade på sin dotter och fylldes av ett djupt lugn. Oavsett hur mycket hon hade förlorat i livet, hade hon fortfarande det allra dyrbaraste kvar. Tilliten och kärleken i ett barns ögon. Ute på havet steg fullmånen och kastade en glittrande strimma av ljus över det mörka vattnet. Elina öppnade fönstret för att släppa in nattluften. Från avstånd hördes det dova ljudet från en kyrkklocka. Hon skrev några rader i sin dagbok med en mjuk och prydlig handstil. Idag känner jag mig för första gången helt och hållet fridfull. Jag är inte längre rädd för det förflutna. Och jag längtar inte efter framtiden. Jag vill bara leva väl i nuet och lära min dotter att när livet vänder dig ryggen, ska du räta på dig och le. Hon stängde boken, släckte lampan och lät månskenet lysa upp hennes milda ansikte. I ett hörn av rummet stod ett inramat foto av henne och Maja på en strand. I deras båda ögon syntes en glimt av tillit, en tillit som ingen kunde ta ifrån dem. Den starkaste kvinnan är inte den som aldrig har fallit. Det är den som faller, reser sig, tvättar sitt ansikte, rättar till håret och fortsätter gå med ett leende. Vissa separationer är inte menade att skapa hat, utan att lära oss att älska oss själva mer. Och när vi har funnit frid, är personen som en gång fick oss att gråta bara ett minne som vi kan le åt. Tack för att du stannade kvar och lyssnade på hela denna resa fylld av tårar och styrka. Den här berättelsen handlar inte bara om skilsmässa eller svek, utan om återfödelsen hos en okuvlig kvinna. En kvinna som vågade resa sig från spillrorna, vågade förlåta och vågade gå vidare på sina egna villkor. Om du någonsin har känt smärta, förlust eller känt dig övergiven mitt i en storm, kom ihåg att du inte är ensam. Någonstans finns det hjärtan som har varit lika trasiga som ditt, men som ändå har valt att älska sig själva igen. Tack för att du stannade till sista minuten. Om den här berättelsen berörde dig, glöm inte att prenumerera på kanalen för att följa med på fler resor som denna, berättelser om tillit, tårar och styrkan hos svenska kvinnor. Dela gärna med dig i kommentarerna. Vilken del av Elinas resa kände du igen dig mest i? För ibland är att lyssna också ett sätt att läka. Tack för att du tittade.